Välkomna till Driverkuppen där årets 8 hetaste drivernyheter ställs mot varandra i en stege. Vi kommer lotta 4 kvartsfinaler där 2 drivers möts i varje. Vinnarna går vidare till semi och sen avgörs allt i en prestigefylld final. Vi kommer betygsätta klubborna enligt 4 kriterier. Nöjdhet, det är dregelfaktorn, ligger du och tänker på klubban, hur ser den ut, estetiken. Sen är det känslan, där ljudet är ett viktigt kriterie. Det är de förlåtande egenskaperna, har ett betyg. Och sen är det längden, vad får du för utväxling av driven? Det är jag och Mattias Bolin som kommer slå driversarna. Fritte Svan, vår kära klubbexpert, kommer vara här och ge betyg. Men han har diskbråck, så han betygsätter utifrån sina observationer. Poängskalan går från 1 till 10. Varje klubba kommer få en totalpoäng. Men vi hemlighåller den tills slutvinnaren är korad. Nu kör vi. Och titta, titta. Här är de ju, Mattias och Fritte, på Happy Golfer Store här på Alba. Mitt i smeten i Stockholm. Första kvartsfinalen är lottad av Maestro Svan. Ja. Vem kommer mötas, Fritte? Ja, men först ut så kommer Titleist TSR2 möta Mitsunos STX. Titleist har en ny, lite hetare träffyta, en ny typ av aerodynamik. Och en liten fin justering av tyngdpunkt. Den möter Mitsuno som har en sån här ny uppdaterad CoreTech Chamber. Den är snabbare, lite mer förlåtande och ett jäkligt skönt ljud. Och hur är de ställda de här då som ska mötas? Alltså hur funkar tävlingen? Båda har ett stiftskaft runt 60 gram och båda är 9,5 grader. Med exakt samma längd. Så det blir liksom inte mer likt än så här. Fair and square. Fair and square. Fair and square. Väldigt spännande. Är du taggad, Mattias? Ja, mycket. Mycket taggad. Mitsuno och Titleist, ge mig en. Give it to me. Jag har peggat lågt. TSR 2, Titleist håller jag. Den här flyter ju ut mindre än vad TSI 2 heter de här gör. Så den här är snyggare. Lite päronformat, svart, snyggt. Gillar det. Ja, men bra utseende. Testar vi. Ja, det är rätt bra. Rätt bra värden där faktiskt. Måste jag säga. Standardmodellen. Jäklar. Ja. Johan Sköld. Det är ändå bra första boll. Härligt. Alltså. Ljudet, träffkänslan, där tycker jag Titleist är bra. Det är den lite mjuka, lite smörkänslan. Väldigt bra. Jag kommer... Nej. 1,49 i smash här också. Ja, det är bra. Den är... Jäklar. Ja, den här levererar ju. Jätteskön i träffen. Jag fick ut jättemycket av den. Jag trodde den var klackad faktiskt. Ja, och du tappade 2 meter. Vilka... Ja. Du, Johan. Jaha, 2 bra då? Ja, magiska. Jag kanske kan köra en tredje. För start på det här. Nu är det Mitsuno. Mitsuno. Får du något att bita i? Ja, Mitsuno då. Gillar huvudformen. Sen, det är någonting med den här fake-bulchen liksom. Alla driver sig så raka, så då gör man, löser man det grafiskt. Jag kan inte säga att jag gillar det jättemycket. Formen på huvudet, fantastiskt. Karbonet där då? Det där? Ja. Ja men det är fine, men det är den här fake-bulchen. Ja, men tycker om gillar. Den? Det är looken alltså. Karbon, ja men karbon är man ju så van vid, det gör ju inget. Men det är den här... Vad är det där liksom? Jag fattar. Oh, ja. Här förväntar man också en ganska bra träffkänsla från Mitsuno. Det är ju deras gata liksom. Wow! Kändes ju som... Kändes hett när man slog den. Oj. Bra ljud också. Jättebra drive. Ja. Johan. Jätteskönt. Jag är inte van att se dig slå bra. Nej, inte jag heller. Ja. Vad öser de i? Nej, men alltså... Snyggt! Den här flykten är ju schysstare än vad jag hade på Titleisten, liksom den höga faden. Och känslan var ju lite hetare alltså. Riktigt, riktigt skön. Väl, lika värden.
Någon mile per hour lite lägre båtspeed. Ganska. Men riktigt bra. Lite lägre smash, så att vi får se om vi kan. Så där. Ja. Fantastiskt. Den var bra. Tvättlinan Sköld. Johan Sköld. Där är den. Extremt tuff match. Vi har ju decimaler i betygen. Jag kommer använda varenda en av dem. Mattias, det blir spännande att se vad du tycker. Mm. Nu har jag några bra med varje. Vi har ett genomsnitt. Jag börjar med TSR 2 också då. Ja, vad härligt. Det ska bli spännande att se vad du tycker. Ska tänka härligt. Lite tåad. Ja, men du, den är rak. Ingen spin. 1,50 smash. Du kommer hålla den här, 1,50 den smash. Den här var ändå lite tåad. Den var den. Alltså, den är inte köttad. Men det är ändå imponerande att den visar 1,5 när den är tåad. Oh. Bättre träff. Jag spinner inte mycket alltså. Men vet du vad som är intressant? Du spinner lite med den, men du spann lite också med den. Ja. Så det, den spinner lite mindre. Den spinner alltså. Helt 1600. Jag kom ju rätt mycket upp på den också. Då kör vi igen. Den då? Mycket. Den kommer väl in med drönen. 282 totalt. Ja, jag gillar också, jag gillar looken på den här. Känns lite mer öppen i setup, vilket jag själv spelar med, så det är väl lite bias kanske. Oj, ja, men jag håller med dig Johan, det känns ju otroligt helt. Ni får båda samma effekt. Ja. Sen är det där ballspeeden någon mile lägre, men det är också spinnen är lite högre. Lite högre spinn, ja. Och känslan är ju att den här hetare. Jag gillar ju träffar det bättre. Mycket bättre. Det är ofta så här, ja, men skulle jag kunna spela med den här? Hur skulle missarna kännas när jag tittar på den ner? Ja. Här är min känsla att jag skulle missarna nog är ganska bra. Uff. Tå. Jag tar så träff. Alltså den gör ju jobbet. Ja, verkligen. Någonting som är kul, det är att de båda beter sig likadant som alltså för båda er. Ja. Det känns ju bra ur testet. Då tar vi en vinnare i varje kriterie. Vi har ju våra sifferpoäng. De redovisar vi i slutet av hela tävlingen. Så nu, nöjdhet Mattias och Fritte. Mm. Vem vinner i första kvartsfinalen nöjdhet Titleist Mizuno, skriver vi. Ja, för mig estetiken gör ju Titleist. Träffkänslan kan inte väga upp. Titleist har jag. Jag tar också Titleist mycket kanske för historiken tror jag mer kring brandet. Ja, jag håller med. Jag tänker lite sen när jag vaknar på morgonen och ska ut och spela. Ja. Vilken av de här två hade jag haft i bagen? Och det är Titleist. Och sen så går vi på nästa kriterie som då är träffkänslan, ljudet. Men så här, det här är ju två märken där känslan är viktig och det var någonting i det heta som jag gillade. Så det är faktiskt Mizuno som tar den här hos mig. Ja, helt klart hos mig. Det var riktigt fin träffen framförallt. Ljudet också lite bättre, så jag tror de tar båda dem väger upp för mig. Ja, och jag som bara stod och lyssnade er panga på, där stack Mizuno ut. Förlåtande egenskaperna. 1-1 blir det inte, det står 3-3. 3-3 blir det så att säga, ja precis. Förlåtande, då skriver vi. Mm-hmm. Där kan jag ju bara gå på hur det såg ut. Det såg så bra. Så ja, men hur det såg ut i förhållande till mittlinjen och då hade vi en vinnare för mig och det var Titleist. Jag hade Mizunon för att jag tyckte att missarna kändes väldigt bra. Framförallt looken jag stod ovanför. Det blir som en kombo nästan av känslan och hur den betedde sig. Okay. Mizunon missarna skulle gå och spela med, verkligen. Ja, absolut. Som sagt, det här var ju en tuff. Vad säger Fritte då? Om man ser era sämre träffar och ser dispersion, alltså hur rakt det går, så sticker Mizuno ut. Härligt. Då har vi 5-4 inför sista nu då. Ja. Och då är det som alla vill åt med drivern. Det är längden som är den sista. Jag börjar vända då.
Oj, så nervöst. Så nervöst. Nej, 5-5. Titleless har jag i längden. Det är bara att kolla på siffrorna. Så att det var en väldigt jämn match, men ja, där har jag titleless. Ja, men mina kände också titleless en lite mer fart. Framförallt på dem jag slog. Jag slog någon tå. Mm. Som ändå gav otroligt fina värden faktiskt. Ja. Så att det är titleless för mig. Ja. Av att se er slå och kolla på alla siffror så är titleless absolut. Era sämre träffar och smashfaktorn och bålspiren i titleless vid lite off-center är imponerande. Förvånansvärt bra nästan. Otroligt bra fart. Så att, jag tror träffar man båda, kanon, ingen skillnad riktigt tycker jag. Men de sämre titleless är super. Och det här, den här kvartsfinalen har ju satt lite standarden, för det är väldigt höga poäng för bägge klubbarna här. Men 7-5 är det här, och vi gratulerar Titleist som säkrar första semifinalplatsen. Absolut. I den här kuppstegen. Värda. Härligt. Snyggt. Snyggt. Mm. Tailmade Stealth 2:an möta Srixons nya ZX-5. Otrolig match. Den 112 plötsligt. Vad händer? Svår i det här fallet, för av helt olika skäl gillar jag den.